Hallå mina vänner och välkomna tillbaka till Tabs, det där lustiga spelet när konstiga gubbar slåss med varandra i strid. I strid och eld och lågor. Det är jag som är Danne och idag ska vi fortsätta här på det i utmaningar. Och vi håller på med renässansutmaningar. Och gissas vad svåra gubbarna börjar bli. Men det är spännande. Och nu, alltså nu har vi en massa sådana. Så här, ska vi göra en chansning. Vi har en knight som står där framme. Men han är bara han ska bara locka till oss gubbar. För egentligen så är det så här. Att det är våra katapulter som vinner. Okej, det gick inte så bra. Åh nej. Nej, det gick jättedåligt. Det gick jättedåligt. Nej. Ah, tusan. Tusan. Okej, det var en dålig strategi. Vi behöver Oscar. Oscar. Jag håller med. Så. Och så har vi Shieldbearer. Så. Kör Oscar, kör. Döda. Det är Oscar. Oh my god, yes. Yes. Oscar, gör dem ju rätt. Vad gör de? Åh nej. Ah, Oscar! Ah. Oscar, nu gör de om. Nu gör de om det där. Åh nej. Nej, Oscar, skjut! Vad jag som körde Oscar, det gick inget bra. Alltså. Er alla var det här borta. Hej då! Jag har en plan. Vi ska göra så här. Nej, men vart tar de? Ameriva, så, bar där. På den här sidan, bara bredvid vattnet. Oj, här uppe ska det inte vara. Vad händer här? Tom. Så, vi gör så här. Kom mot vattnet. Och sen så har vi en kung som kommer här borta. Som har en knight framför sig. Som har healers bakom sig. Så. Locka dem mot vattnet. Haha. De får ner i vattnet. Nej, mina gubbar. Dö. De springer efter. Hejdå. Åh, så löjligt. Löjligt, säger jag. Nu tar jag den här. Hör du? Oppa. Nähä. Kom an. Så löjligt. Hör du? Feglir. Hör du? Kom hit. Just det. Så ja. Jag är inte rädd för någonting. Framförallt inte dig. Ooh, vi vann. Ah. Det var bra strategi. Detach sleep protection. Oh nej. All right. Där mina vänner. Det här kommer bli farligt. De har musköterna. De är inte förtjust i. Det är däremot är förtjust i. Det är drakar. Babababababababara. Ultimata vapnet. Haha. Hoho. Yes. Burn. Åh, ni lever än. Okej, kan vi attackera musköterna? Musköter da. Yes. Det ultimata vapnet levererar igen. Levererar. Den här killen har väldigt varmt. Eld och lågor. Triple moon formation. Åh nej, det här är ju. Det här gillar. Men jag har varit med om värre förr. Just det. Nu gör vi så här. Vi tar ett. Ja, fast sådana musköter kommer skjuta ner mig det första de gör. Så gör vi så här. Headbutt. Och så gör vi berserker. Så. Och så har vi en till headbutt. Så. Kör en grej. Wow! Båten! Åh, båten tog dem! Yes! Ralla ner i vattnet! Ralla ner och dö! Hejdå! Såja! Ta dem! Åh nej! Ta dem! Ja! Det är bara han kvar! Ta han! Håll på! Döda! Väpp! Jaha, ni missar allihopa! Okej, jag tar åran! Åran! Bah! Åran tog honom! Alltså, det där slaget! Eller jag tror att han dog. Kanske var jag som dödade honom. Eller dödade varandra. Det blev dabbing victory i alla fall. Fantastiskt. Vi vann. Vilka vinnare. Åh. Vilket konstigt ljud man. Okej. Nu ni. Renaissance fencer. Det är bara musköter. Inte förtjust i musköterna alltså. Vad händer om jag gör bara såna här crows? Och sen gör jag halflings här framme. Så.
Kraus! Kraus! Vad gör de? Pa! Pappa! Bra! De var bakom oss! Hela tiden! Åh nej, det var inget bra! Jag offrade allting på det här. Jag trodde det skulle gå bra, buss. Nej, jag visste att det var en luring. Ah. Det var en luring om jag någonsin såg en luring. Vad händer om jag bara tar... bara tar halflings? Och så är hela armén här borta. Och då får de se vad de vill sen. Det spelar ingen roll. Halflings! Gör ert jobb! Ta dem! Ta dem! Ah, en våg! Det är en våg av halflings, de har ingenting på oss! Ingenting, säger jag! Hoho, jag håller med! Hoho! De är dödens! Ta fler! Vi har fler alla halflings, de har ingenting på oss! Ah! En våg av halflings! Vi har det här! Kom igen Frodo, Sam, Pippin, Mary, vi kör va! Visa vem som bestämmer! Vi är många, de är nästan döda allihopa. Okej. Okej. Frodo, du är den... Ja. Så kan det gå. Ja, så dumt. Ja, men... då gör vi så här. Om vi då har er här längst fram. Så ni tar lite line of fire. Och så sen så... Kan ni stå här kanske? Vad säger som det? Vad händer nu då? Helt rätt! Helt rätt! Barna tog smällen! Ni kan skjuta åt andra hållet känner jag nu i Frey. Ja, just det. Boink! Haha! Åh nej, de är snabba. De är snabba. Jag litar fullt på dem som bakom mig klarar av det här. Kompisar. Boink! Yeah! In his face! Åh nej, kompisar, gå tillbaka. Åh, det här går ju framåt. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Boink! Aha! Ja. Stridens hetta kan göra oss alla till krigare. Jag skjuter på måfå. Boink! Jag missade. Okej, det är lugnt. Nu vill jag vara... Åh, ja. Okej, bra. Hehe! Aha! Men det var så... Kan... Är de... De, stod, de kommer uppifrån. Det var så de gjorde. Det var här de stod. Det tänkte jag inte ens på. Tänkaren! Ha! Vilken grej. Tänkaren. Fantastico! All right. Oh my god. Wow! Jag ser verkligen fram emot när piratgubben kom. Piratgubben kommer, det kommer fantastiskt. Men, två sådana! Okej. Men nu gör vi en old fashion switcheroony. Så gör vi så här. Och så har vi en kung. Och sen har vi en massa squires. Och så har vi några archers. Bör de stå så långt fram? Jag vet inte. Vi gör det i alla fall. Så, det är bra. Perfect. Perfect. Visa den som bestämmer. Kungen! Oh! De tog inte kavalleriet, men de åkte ner i vattnet i alla fall. Så det är lugnt. Den kommer upp igen. Tusan. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Åh, vi tog den. Bra. Bra. Kungen. Kungen, klarar du av det där eller? Nope. Okej, okay, det här är en massaker. Åh, vi har healers kvar. Det gick inget bra. Vet du vad det här behöver? Vad som behövs? Oscar. Vi behöver en Oscar, det enda vi behöver. Nej, vi behöver också massa krigare. Men Oscar kommer vara där. Kan ni stå här uppe? Kan ni skjuta här uppifrån? Jag ska bara pröva. Jag tror inte det kommer gå, men vi gör det ändå. Kanske inte sådana. Istället kör vi på... Vi kör medieval och kör vi archer. Boink, boink. Så, inte utanför. Fy. Så, inte du heller. Men ni kan stå där, det tror jag. Jag vet inte. Och så ska vi se. Så ska vi ha poison cell, va? Nej, inte så där. Ni får komma från sidan där. Men jag vill ha... Det är så svårt ibland. Det är för många gubbar. Jag vill ha en bard. Så står... De här lockar till sig. Locka. Locka. Så de ramlar i, tänkte jag. Kommer det gå? Ja, det är tusan. Och så har vi två knights som står här framme. Och de är så redo att ta lite smällar. Och så ni kan stå och skytta sådär. Perfect. Spring mot dem! Spring mot... Åh, nej. Det där är... Åh, locka inte så mycket som jag hade hoppats på. Men de dör! Poison, Sella! Oscar!
Oskar, ta den där grejen. Okej, sure. Point. Åh nej. Åh nej, Oskar. Oskar är död, nej! Alltså ni healar varandra för det är ju meningslöst. Healar varandra. Hoho! Jag springer upp. Okej, jag tar till dig, Ah, jag är alls inte tillbaka. Nej, alla är döda. Var är mina kompisar? Är det någon som lever än? Här inne. Han stod i dörröppningen. Okej, nu gör vi så här. De här flyttar vi upp. Jag vill ha dem där nere. Och så ska Oskar stå här uppe. Sån är jag. Där tror du. Och så kommer det komma en knight här uppifrån. Men först ska vi ha andra. Knighten kommer komma gåendes här. Bom. Och så healers. Och så har vi några skyttar som kommer gåendes härifrån. Har jag bara råd med det? Det är bra. Jag tar en sån skit. Woo! Yeah! Då får ni vatten. Perfekt! Precis som vi ville ha det. Åh nej. Åh, han dog. Okej. Hjälp mig kompisar. Au! Ja, vi tog dem mina vänner. Åh nej. Boink. Haha, oh, han dog inte. Oskar, gör ditt jobb. Oskar. Har han kvar här uppe? Ingen. Okej, vem lever? Här borta. Ja, för de går runt där uppe. Det fattar inte jag. Det är därför de kom ner här. Åh nej. I totally get it. Okej, så de går runt här. Ja, men det är lugnt. Vi kan locka lite grann. Det var kanske en bra idé. Det var en ganska bra idé. All right. Vi gör någonting nytt. Mer skyttar. Så, perfekt. Jag är med i stridens hetta. Haha! De går ner i vattnet. De kommer upp igen. Okej, det är inte så bra. Det är inte jättebra. Så ja. Bra. Och vem ska sitta på? Titta där inne! Da Vinci! Nej. Da Vinci? Da Pinci? Nej. Da Pinci! Det är ingenting. Nej! Nej. Låt mig vara i fred. Da Pinci! Nej! Oh my god, jag lever än. Hur kan jag leva? Ah, jag är död! Det är lugnt. Vem är kvar? Jag har dig kvar. Perfekt. Åh, nej, jag har ingen skott kvar. Gå upp! Vi måste fly! Åh nej! Vi måste fly! Följ inte efter mig! Följ efter mig! Okej, vi måste pröva något annat. Holy macaroni! Okej, vi prövar dem där. Vi prövar bara såna här. Nu du! Gör en grej! Bloing! Perfect! Precis vad jag inte ville skulle hända. Okej, nu... Var inte... Åh nej. Gör en grej. Haha! Just det! Jag är inte rädd. Jag är död. Det var bara på random. Okej. Det här var svårt. Gör så här. Samurajer. Drake. Ninja. Ninja. Firework Archer. Just det. Och munkar i mitten. Sån är jag. Och en hawa. Två, och så tar vi munkar här i mitten förresten. Så, och så har vi en. Okej, vi har en till samurai. Så, perfekt. Gör en grej. Åh, den tog det första den gjorde. Träffade jag någonting med den där? Jag tror inte den gjorde det. Elden! Det här är kaos. Kaos, säger jag. Åh nej. Det här går inte bra. Det är lugnt. Okej. End! Jag träffade inte i. Fantastiskt. Jag är rädd, men det är okej. Det är gas! Det här var jättesvår. Holy macaroni. Okej. Vad sägs om bara flygare? Så. Vi dog direkt. Vi är fastade på karusell! Åh nej. Valkyrierna! Valkyrierna!
Vad? Jag dog. Åh. Oh. Är det bara den kvar? Gör en grej, Valkyrien! Karusell! Karusell! Ni kan inte göra någonting mot oss, det är ju fantastiskt. Är det bara den kvar? Han verkar fastna. Det är bra, gör en grej! Fortsätt slå, Valkyria! Jag håller med. Haha, vi vann! På en random strid jag stör in alla på spår. Valkyrierna får det win. Det var ju fantastiskt. Wait. Fick jag direkt några sådana? Jag får renässansgubbar nu! Ooh. All right. Jag har musköterna. Då vill jag ha balloon archers. Så. Ni kan göra en grej. Så. Oh. Yeah! Jag är en av er. Oh my god, du är galen. Du är där borta. Boink! Träffar jag? Jag tror jag byter om för. Boink! Haha! Hallå? Säg, jag håller med. Boink! Haha! Bakom stolpen är jag säker. Yes, så flinkar man upp. Du är med, grabben. Boink! Free falling! Ja, ah, fantastiskt. Det var ju roligt. Det var kul att köra balloon archer. Åh, Henry, så bra. Renaissance versus Tribal One. Ooh. Men det är frågan om de har en chans mot... Ah, jag har inte råd. Okej. Okay. Det är frågan om de har en chans mot... De har en chans mot... musköter. Det tror jag inte. Så, mina vänner! Aha! Ladda om i 12 sekunder! Ladda om, mina vänner! Är ni redo? Take aim! Ladda! Igen! Backa lite grann! Och kör! Kör! Låt dem inte vinna över oss! Vi är renässansen! Ladda om! Ladda om, sa jag! Ladda om och dö! Jag dog! Ladda om och dö! Alright. Jag tar någon balloon archer som kommer här bak. Och... Det var en jouster. Och han kör jag som. Haha! Jouster! Jouster! Min Polle dog! Pollis! Nej! Polle. Just det! De har ingenting mot oss. Kom ihåg festen. Kom ihåg alla fester. Och, ta dem, ta cheferna. Ta chieftens, de är värst. Jaha! Chieften! Shiftan! De har inget på oss så länge vi håller uppe Shiftan! Ah! Kom ihåg mig! Kom ihåg mig när det är fest! Jag är dig nu! Bra! Haha! Vem tror du att du är där borta? Ah! Det var precis i mitt öra. Inte okej. Okay. Oh, Johnnys. Typiskt Johnny. Bara skjuta bredvid hans öra. Nu är han halvdöd. Inte okej. Okay. Oh my god! Okej, okay, sure. Vet ni vad? Musköter! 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 Såja! Jag vill också med skjuta! Nu kör vi rakt fram! Ladda om, mina vänner! Ladda om! Ladda om! 6 sekunder! 6 sekunder! 4! Kör igen! Skjut dem! För guds skull, ge inte upp! Renässansen ska vinna! Nej! Au! Vem är det som lever? Är det Johnny? Johnny, vad gör du där inne? Jag ligger under! Jag ligger under, mina vänner! Här under ligger jag! Jag ligger under högen! Jag förlorade. Han låg under där, vad roligt. Okej, men det gör vi så här. Musköttåg. Och här står en ballong. Där står en ballong. Där står en ballong. Så har vi bort en till. Så har vi en ballong. Så har vi en till ballong. Det är jag. Ballong! Ballong! In i högen! Haha, jag träffade dem! In i högen! Ballonger! Ballonger! Skjut upp alla luften! Ge inte upp! Åh nej, kompisar! Skjut snabbare! Öka takten sista kvarten! Öka takten! Vänta! Åh nej! Jag räddar dig, mina kompisar! Jag tog honom! Skjut honom, han hänger där! Åh nej, jag räddar mig! Kompisar! Kompisar! Åh nej, kompisar, nej! Johnny! Det gick inget bra. Men vet du vad som kommer gå bra? Ballongkrigarna! Bara ballonger! Boink! Just det!
Upp i luften ska de. Nu är det fest. Upp i ballongerna. Alla ska ha ballonger. Tjup och drittan lej. Nu far och flyg, säger vi. Haha. Åh oh, nej. Skjut upp den här. Skjut upp alla. Jag håller med. Bloing. Vad är det för sorcery tänker de? Vad är det för vetenskap att säga? Ballongerna! Ballong! Ballong! Kom inte emot mig! Ballong! Ballong! Åh nej, kompisar! Ballong! Ballong! Ballongerna! Skjut upp dem allihopa! De har ingen chans till alla skjuter! Jag tror de har en chans just nu. Jag blåser en ballong. Blås snabbt! Blås snabbt! Blås snabbt! Ah, det är fantastiskt. Okej, okay, jag tror på riktigt att vi ska ha jouster. Så ska det vara. Åh, så löjligt. Och så har vi två painters som kommer där. Och jag ska köra för en av jousters! Ah, ja! Det var den sämsta omgången. Okej, vi låter bara de där köra på. Och sen så kör vi joust för varandra så. Gör den där grej! Spring rakt fram! Jag ska inte störa er, jag stör inte. Dung, ding, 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 ding. Ni stannade bara. Det var inte jättebra. Haha! Spring igenom! Oh my god, yes. Painter, ni galna! Jag tar sån här. Jag är med! Stridens hetta! Lite på långdanne! Och jag sköt på en kompis. Förlåt, kompis! Den här killen, han har ingenting på oss. Bonk. I röven. Skjut ni i röven. I rumpan. Vi vann. Våra kompisar kanske dog, men vi vann. Som en chef. Holy macaroni. Här var utspritt. Men kan en jouster göra allting åt oss? Och kan jag spela som en ballongkille? Ballonger. Ballonger. Jag vill faktiskt se er går där. Kör! Jouster! Oh nej! Jouster! Jouster! Det här går inget bra. Det här går inte bra. Jag måste rädda Jouster. Jouster, vi räddar dig! Hoho! Är det fan rakt i bröstkorgen? Så ja! Hej då, kompis! Åh nej! Åh nej! Kompis! Au! Åh nej, var det mitt där? Okej. Okay. De har konstig magi allihopa! Kom ihåg festen! Okej. Okay. Alright. Okej. Okay. De tror att de är farliga. Vilket de är. Men de har ingenting mot min armé av painters. Och här bak två stycken sådana. Och sen massa ballongkillar. Ballongkillar. Ballonger. Träffa dem. Gör det redo. Träffa ballonger. Bye bye now. Bye bye. Åh nej. Ballong! Ballong! Åh, oh, hejdå! Åh oh, nej. Skjut dem! De förtjänar att skjutas upp! Allihopa! Kom ihåg festen! Jag lovar fest efteråt! Alla får saft! Alla får saft att dricka! Om vi överlever! Det är viktigt! Åh oh, nej, åh oh, nej, åh oh, nej! Kom ihåg festen! Nej, kom ihåg festen! Ah! Spring! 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 Haha, jag missade! Kom ihåg festen! Ha, ha, ha! Haha! Just det. Jag är inte ens lite nervös. Så, stick iväg. Kom ihåg festen. Träffade foten tror jag. Nej, det gjorde jag inte alls, jag missade. Boink. Oh my god, perfect shot. Perfect shot. Perfect shot. Jag tror vi vinner. Jag bjuder på saft. Jag bjuder på saft. Jag tror jag missar allting på det här avståndet faktiskt. Åh, vi vann! Saft i folket! Oh, awesome, det är ju fantastiskt. Hur många har vi kvar? Oh Jesus, okej. Okay. Vi gör så här nu. Att vi avslutar den här episoden här. Jag ska ha kvar jousters här tydligen. De vill ha det som grej. Men jag är taggad. Det är jättekul. Det här är så himla roligt. Det är så konstigt. Men som sagt, om ni vet några hemliga gubbar som jag missat. Vi har spelat in två år rad nu. Så om ni skrev i förra episoden så har jag inte nu serien. Men om ni har några hemliga gubbar så skriver man ner det. Då kan jag testa någon gubbe, någon armé sådär mot varandra. Men jag måste faktiskt gå in och, jag vill köra ballong battle. Bara ballong. Bara ballonger mot ballonger. Och fyrgri mot ballonger, det prövade jag ens det. Jag måste pröva. Vart har vi då? Måste pröva.
Balloon Archers. Och så dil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 . Kanske blir inte laggigt. Det kan bli inte laggigt. Men det är okej. 10 000 poäng. Det är helt sjukt. Helt sjukt. Helt sjukt. Så. Gör en grej! Skjut! Ah, kaos! Vem vinner? Vem förlorar? Vilken fest! Årets fest! Haha! Oh my god! Kom ihåg mig! Ah, det var roligt. Hörrni, vi gör så här. Vi avslutar den här personen här. Jättekul att ni vill komma hit och kika på ett till oss. Det blir tabs för mig. Och om ni vill se mer tabs, skriv ner det. Jag kanske bara kör massa random grejer utan att ballongerna vann tydligen. Det var nice. Massa random gubbar så här som i sandbox. Jag tycker det är så himla roligt. Man kan se, göra många tester. Man kan testa många roliga grejer. Men utmaningarna är ännu roligare. Och jag menar, när det kommer mer så kommer jag visa mer. Det kommer vara kul. Tack för att ni tittade. Det är jag, Nano. Hej då!